Tjena. Och ja, precis nu när jag skulle kolla min kanal så såg jag att jag hade fått 501 prenumeranter. Eller, jag har ju gått över 500 prenumeranter nu. Så att jag är väldigt tacksam över det. Så jag tänkte göra en lite specialare. Nej, men jag tänkte göra en special. Och specialen blir att jag kommer ha en fråga och svar. Så att om ni vill ställa någon fråga som ni har undrat över eller undrar, ja, så skriv ni det i beskrivningen. Och för ni som undrar vad det här är det min och Nikos djungelstad kommer det bli. Och vi håller på att hugga ner lite träd, flygande träd. Måste ta bort dem sen. Men i alla fall, skriv era frågor och ja. Ja, typ det. Ja, hoppas ni skriver några bra frågor, så hörs vi i nästa video. Tja då!